Tjena på er samma Steam Gigge och välkomna till, alltså slår man i micken också, hallå där, välkomna till Fall Guys. Jag hoppas allt är svinnice med er. Tack så mycket till alla som kollar på Fall Guys videos. Det har verkligen varit en, alltså det var fett, jag skulle säga ett nöje, det var det ordet jag letade efter. Ett nöje att få spela in Fall Guys för när jag ser också hur många som tycker om det här jäkla spelet. Level 11 är vi spelar när vi spelar in. Det är då jag tycker det är roligt, jag tycker inte det är så kul att sitta och lira kanske utanför att man spelar in. Men vi har ju vunnit i alla fall, så det har vi tagit förbi. Det är klart vi vill vinna igen, men jag tänkte spice upp den här videon lite grann. Så i dagens video ska vi göra en challenge. Vi måste vänta 5 sekunder innan vi börjar springa i varje runda och se hur långt vi kan ta oss. Jag tror inte vi kommer vinna, men vi ska i alla fall försöka. Så det är dagens challenge i alla fall. Ni får inte heller glömma att tumma upp den här videon såklart om ni vill se mer Fall Guys. Det kommer kanske inte daily nu, i och med att det är andra spel jag också spelar och tycker det är kul och får in på kanalen. Men det dyker i alla fall upp, och det hoppas jag att ni gillar. Men i alla fall, vad tror ni då? Tror ni vi kan lösa? Jag räknar själv liksom bara så här: 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Och sen bara kubbar vi. Får vi helt enkelt se om vi kan. Den här känns, alltså jag tänker i början här, på de här framförallt, så borde det lösa sig. Och även på till exempel memory borde det inte vara något problem. Det är den sista egentligen som kan vara riktigt jobbig på den här. Om det är den to the crown, sen är den sista liksom. Men vi börjar i alla fall. Så, vi håller upp dosan så länge så att inte vi fuskar. 2, 1, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Och där åker vi, där är Frolle iväg. Och ni ser ju, folk är redan dött. Så att det är ju ändå inte så att liksom det är över. Vi är ju med liksom, även om det på något sätt, ja men håller på och kanske, ja alla springer där, då gör vi det så där. Kolla. Nej. Måste vi stå här och chillaxa nu alltså? Alltså gänget, vad håller ni på med? Ni hoppar ju bara era nötter. Ska vi dö här och försöka, alltså ser ni hela gänget? Nu flexar den över. Nu kommer den. Nähä. Hallå! Det kommer ju skita sig för oss direkt. Åh, vad jag stör mig på att vara en del av det här i början alltså. Vi dör här. Vi får ju försöka. Nu då. Nu springer alla över till den sidan. Kom igen. Jobba över gänget. Nu har en qualifierat redan. Här kommer den. Nu kommer den. Nu är det vi. Vi hinner. Snyggt. Okej. Okay. Vi är vidare i alla fall. Bam. Så. Oh, hinner vi den? Ja då, vi behöver inte ens hoppa. Den här hinner vi också. Den där hann vi. Det var viktigt. För då kan vi ta oss över till gul kanske. Ja då. Över till gul. Nu blir det brant på gul. Gänget, bra, vi står där. Snyggt. Vi jobbar ihop ju. Härligt team. Okej, det är många framför oss. Det var tungt att vänta 5 sekunder, för man blir ju verkligen fast här. Det märker man ju. Ah, nej! Skit, det där var inte bra. 13 qualified redan. Ja, vi får se. Vi springer bara ut på den här. Då borde vi ju klara oss, eller hur? Ja då, om vi inte hoppar för mycket. Det var också någon som sa att, Frolleman, du borde kasta dig istället. Då gör vi så där. Kolla, vi kommer ju qualifya efter att vänta 5 sekunder. Lite nöjd är man ju ändå. Egg scramble. Det känns ju som att den här kan vi stå still på utan problem, eller hur? Det borde ju inte vara. Jag menar alltså 5 sekunder, det är klart. Vi bidrar ju inte, och vi plockar inte de guldiga från början och hjälper laget där. Men känns ändå som att inte det ska vara avgörande. Vi står också bakom den där av någon anledning. Så. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Och där är det ju redan en som vi kan springa och hämta. Jajamän, så, ja. Men, vad håller du på med? Vilken nöt, vet ni. Så, snyggt. Nu gäller det att gå för de guldiga äggen helt enkelt. Här nere finns ju garanterat guldiga ägg. Så är det ju, bam. Så, men kan vi, oh, ja då. Alltså så här, vi kan ju lika gärna gå för ett sånt här känns det som. Nästan. Ah, lägg av! Ut ska det ur din låda här. Ja. Hur får vi tag i de guldiga då? Vi ligger just nu sist.
Oh, ja, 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 ja. Tappa, glöm bort mig här då. Glöm bort mig, glöm bort mig. Era nötter, glöm bort mig. Oh, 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 oh. Ja, ja. Alltså det är ju så rörigt. Alla är ju här. Vi håller ju just nu på att åka ut för övrigt. Det är ju inte helt bra. Oh, ja då. Hur kan vi vara nu då? Ja, ja, ja. Den är på väg ut. Den är på väg ut. Kom igen blå. Jaga. Jaga. Go blue. Kolla. Nej. Nej. Gul drar ju in den i röd av någon anledning. Vad håller ni på med? No, no, nej. De får tillbaks den. På ren flax. Den åker hela vägen ner. På ren flax. Men, alltså, team, alltså blå. Inte bara sån. Men vi är i samma lag. Skeppa upp den då. Kom igen. Vi kommer åka ut. Nej, det gör vi inte. Vi klarar oss va? Overtime. Overtime. Ja, orra. Ja, orra. Kolla, kolla, kolla. Frolleman! Frolleman! Ohohohoho! Gå bara in där och bossar. Plockar en gul och bara, jajamän, det här är easy bananas. Vilka var det som åkte? Var det röd eller gul? Säg om det var gul hade varit helt sjukt. Det var gul! Som låg etta hela vägen. Och sen bara, nope. Det blir inget. Okej, vi löste den. Så vi vidare i alla fall i det här. Det är ju faktiskt en utmaning som just nu går rätt bra. Men det kan också skita sig. Typ den här. Oh no. Oh no. Aj, aj, aj. Jag ska försöka att inte räkna för snabbt. Jag lovar, det kan bara skita sig direkt här. Det kan bara skita sig direkt. Vi står också nära va, eller hur? Ja, det kommer skita sig. Okej. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Det var precis att vi skulle ramla där typ. Men vi är med då. Okej, nice. En har redan blivit eliminated av någon anledning. Hur kan man vara så dålig? Han lär ju ha varit AFK. Är det bättre att möta den här eller ska man bara springa med den egentligen? Jag vet inte riktigt. Typ här. Nu börjar det bli lite jobbigt du. Oh no. Där flög det av en del. Där var det en del som fick tacka för sig. Så är det ju. Oh! Där var det många som rök. Ah! Oh! Nu är det bara en kvar. Det här borde vara lugnt. Det här borde vara lugnt. Det är lugnt. Vi är vidare. Vi är alltså i final va? Men hur ska vi klara finalen om vi måste vänta 5 sekunder? Hur ska vi greja finalen när vi väntar 5? Jag vet inte riktigt. Eller lagtävling. 15 qualify, det kan vara lagtävling. Jag vet inte, vi får se. Next up. Jag tycker riktigt drygt. Den här är ju faktiskt inte så farlig. Det här är också en som ändå... Grejen är... Det gäller att vi ser vart de andra har sprungit bara. Jag håller upp det i alla fall så att ni ser att jag inte fuskar. Så det är... Kan vi försöka se i alla fall vart de andra tar vägen. Så. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Här har vi några som springer bra, du. Oh! Du bara går för det! Okej. Okay. Okej, okay, jag vill inte vara den som... Då lär du ju vara där. Oh no. Då lär du ju vara här. Så är det ju. Så är det ju. Oh. Okej. Okay. Okej. Okay. Oh nej. Vilket håll då? Är det höger eller vänster? Ni är kaxiga. Åh! Oh! Okej. Okay. Så, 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 så. Oh, yes! Finalen! Oh, han gjorde bort sig! Den som sprang runt gjorde bort sig! Skulle ha hoppat över istället. Oh, det där blev ju hur tajt som helst. Men, vi är i final!
vi är i final. Genom att fortfarande vänta 5 sekunder. Jag får ändå se det som en lyckad challenge i den här videon. Det tycker jag ändå, det hoppas jag att ni också tycker, att det här faktiskt var en vettig challenge från Trollman. Vi får se då. Om det är kronan så är det kört. Om det är den här springa runt och inte ramla ner. Fall Mountain, ja. Mm. Vänta 5 sekunder här och det är över 100%. Alltså. Men jag har lovat er. Jag har lovat er. Så vi kommer såklart göra så. Men jag tror ni fattar också att det kan bli väldigt tufft där. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Och ni ser ju. Det ska ju mycket till om Frollmaestro ska ta sig hela vägen här, va? Aha, speciellt när jag fastnar så där. Men det är ju inte över, för jag ser ju att de ramlar ju för fullt här gänget, va? Så, ah! Men det är några som har tagit sig bra långt också. Det är ingen snack om den saken. Ah, okej. Okay. Ser ni, några har ju tagit förbi dem det sista där ju. Vem? Han är ju där redan. Ni ser ju, det där är ju vinsten. Det där är ju vinsten. Ja. Men jag tycker ändå vi gör det bra. Vi gör det ändå bra, vi vinner inte. Men vi är ändå där. Det är den här killen, Vivis, som vinner den där. Låt på sig en tröja som mig typ. Vilken match ju. Den är sick. Oh, ja. Tack så mycket för att ni har kollat på dagens challenge i alla fall i Fall Guys. Om ni vill se en annan typ av challenge, skriv det i så fall i kommentarerna vilken det skulle kunna vara. Om inte annat får ni såklart droppa en like. Trollman is out, GG-kanalen, GG2. Det bara blomstrar i gaming-content, vilket är fett kul. Så vi hörs i nästa video. Ella Blula, good game och booyah!